Tjena, mitt namn är Anton. Jag är tillbaks med... Oh jävlar, jag glömde att det fortfarande var natt. Jag skulle vilja säga att det här är både en så här... Ja, uppdateringsvideo och... en fortsättning på min serie. Jag har Sam och Erik här bredvid mig. Som snart ska börja kolla på ett skräckfilm. Jag ville bara slänga upp den här lilla fantastiskt fina videon. För att säga till er att de som fortfarande bryr sig om oss, att nej, vi har inte slutat, vi har bara liksom, vi har varit upptagna. Ja, jag vet inte om ni hörde det, men Erik sa att vi hade varit upptagna. Ja, vi tänkte börja, vi har beställt en server, vi bara väntar på att vi ska kunna få använda den, och efter det så kommer vi börja lägga upp mer fantastiska videos bara för er. Jag tänkte ta ett här fullt fantastiskt avsnitt bara för er. Nu, för jag har ingenting bättre för mig. Eftersom att jag inte vill dö det första jag gör, så tänker inte jag springa ut här. För då kommer jag att dö, helt enkelt. Ja, jag har massa kol. Alltså grabbar, jag pånar ju. Åh jävlar. Jag fick XP, grabbar. Grubbs with the flubs. Åh jävlar, jag behöver mat. Ge mig mat. Gud, snälla någon. Ge mig mat. Jag kommer dö. Jag har kyckling. Det är lugnt, grabbar. Jag skulle egentligen vilja vänta på att... Tja, Sam. Jag skulle egentligen vilja vänta på att... solen går upp, för jag kommer bli spöd där ute. Men bara för underhållningens skull så kan jag gå ut där snart. En människa kan aldrig få för mycket kobbelstön. Oj. Vi är bara sådär. Hej sen alla våra kära subskriblianer och vänner. Hej. Det här var en pedofil. Troligtvis. Jag hade ett svärd. Fantastiskt. Nu går vi ut och pånar. Jag ska bara komma upp. Okej. Om ni ser en fiende, säg till. Då kommer jag få panik. Skriv det i kommentarerna. Ja då. Erik, det är nästan som en livestream. Om de skriver något nu så ser jag det liksom medans. Aj helvete. Man får inte göra så där grabbar. Nej, nu jävlar. I'll carry you home. Jag sätter ut massa fina saker. Jag spelar med Faithful, texture pack, som jag brukar göra. Fuck you, Erik. Jag sa ju precis att jag alltid brukar göra det. Och did I not, son? Didn't I? Och jävlar. Jag gillar inte creepers. Ha, jävla sopa. Jag springer. Händelserik. Aj, jävlar. Oj, jävlar. Herre jävlar. Jag kommer bli bånad. Det börjar bli dag igen snart. Snart så. I'll carry you home. Oh jävlar. Så. Fan fucking tastic. Nu är det bara som att en bomb har slagit ner. Ja, det var ju ett tag sedan man spelade på den här världen, så det är väl så här. Så, nu är jag tillbaks. Spindlar. Vi pånar i mängder. Fint tema du har, Sam. Fint tema. Ja, förlåt. Tack, kvinna.
Ja, nu sa han bilspel också, Erik. Ja, exakt. Jag vet inte om ni hör dem i bakgrunden, men jag vet inte om det blir bäst så faktiskt. Jo, jag tänkte börja bygga, men så vi får bygga någonting här helt enkelt. Det här kan bli intressant faktiskt. Ja. Så där. Ja. Tänkte i alla fall börja bygga. Erik, du vet, det skulle kunna vara så att de hör allting du frågar om. Och det kan vara liksom så här lite olägligt just nu, men jag vet inte. Vi kanske inte behöver den där, inte ögonen. Nej. Men varför måste de veta sånt? Just det var det jag gick ner för. Hej Erik. Alltså, är du typ så trött så att du inte hör vem det är som pratar längre? Jag. Nej. The other dude. Ja. Exakt, Erik. Man kan aldrig ha för många pickaxes. Ja. Va? Började du ny? Nej. Nej, jag har spelat på den här. Men det var ett par månader sedan. Ja, jag tänker bygga ett jättefint fyrkantigt hus här. För jag har ingen inlevelse i mitt byggande. Men vi kan säkert få till något så här fint runt hus eller någonting. Men om jag säger så här, de första 80 försöken, helvete, kommer inte bli så bra. Men vi kan börja med typ... Ja, det är sant. Men vi kan börja med att ta bort allt detta. Jag är tillbaks, shaman, shaflika och ja, hej. Jo, jag kom på att jag inte tänker göra det runt, för det skulle bli ett helvete. Så, vi får göra något fantastiskt, något fantastiskt fint hus. Och, ja. Det ska vara fint. Ja, tack Erik. Thanks for feeling things I already said. Feeling in things. Så, fantastiskt. Så kan vi börja med att sätta ett punkt där. Just det. Ja. Va? Är du säker? Åh, men fan också. Aha, vi kan göra så här. Fantastiskt. Nej, vi får inte göra så som. Bara så du vet. Jag slår i ögat. Ja. Och så när Erik gör sånt, då är det inte med kärlek. Också. Ja, det har blivit kväll igen. Fantastiskt. Och nej. Nej. Men eftersom att jag inte kan
fortsätta jobba på grund av denna creeper, så tar vi detta som slutet på detta avsnitt. Så jag säger som vanligt, tack för att ni har kollat och vänta. Wait for it. Hej då.